봐봐. خاصك توعدني انك ديروا بالكم على بعضياتكم. تهلا بباباك. Vad är det här för skit? Ah, Nursblom! Kampen! Pappa! Integrationsplan! Allt som jag har kämpat för, du slänger bort! Nu är det nog! Slut av drömma! Titta på mig! Jag har en affär full med skit! Du ska bli någonting annat! Därför vi har flyttat hit! Halim! Inte för att du ska hålla på och göra dig dummare än du är! Varför skriver du story i svenska? Ej, gussen! Tjunden! Baxa! Baxa! Vad händer med fina svenskan? تقول والو انا عارف شكون انا وعارف منين انا بدو وارت يو كومي فرون دي فور دي سواديا تي ما تقول والو انت نروح الشمه كبير سبيكر بابا سبيكر يا كيف شمت الجهاد الاصل انت كام دي فيك سي كام يا كي الحرب الحرب جهاد جهاد على القواحل جديد اللي لا جهاد Läs Koranen! Du ser att det stora jihad, det handlar om kampen mot det onda inom oss! Och Tina, varför skriver du Koran? Islam säger du ska respektera dina föräldrar! Du ska respektera din pappa! Jag har ingen pappa!